Hej på er! Idag är jag på väg ut med en aluminiumribb Alu 360. Den här båten klarar egentligen upp till 30 hästkrafter. Men vi kör den med en Mercury 15 hästar idag. Ni som har sett videon när vi kör och testar med en Alu 300 ribb vet hur otroligt imponerad jag är av den här Mercury 15 hästaren. Åh herregud vilket drag det är den här båten. Det är helt brutalt. Som ni hörde så varvar alltså motorn över. Om man skulle byta propeller skulle ju det här kunna gå snabbare med en person. Okej, sista testet för idag. Två personer med Mercury 15 hästare. Oj, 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 oj! Jäklar vilket tryck det är den här motorn. Otroligt bra. Den varvar över lite med två stycken också. Men den går ju så in i helsike bra. Med den här båten och den här motorn så åker man med all säkerhet, skulle jag gissa på, fyra personer och planar. Det är vad jag tror. Den är så fruktansvärt kraftfull. Det gäller bara att man kan fördela vikten. Så den här gången ska vi kolla med hur många personer kan man plana med en 15 hästare. Så vi bytte från Alu 300 till den här Alu 360. Och det är framförallt så vi får lite mer plats här i båten. Nu ska man komma ihåg också att våra aluminiumribbar är ju dels väldigt, väldigt lättdrivna och de väger inte så mycket. Det här Aluribb 360 väger ju runt 75 kilo bara. Men det är ändå otroligt häftigt. Så nu är jag på väg över här med båten och ska hämta upp tre stycken kollegor här på andra sidan av sjön. Och så ska vi testa att åka två personer, tre personer och fyra personer. Och förhoppningsvis så kommer vi kunna plana med hela fyra personer i båten. Det ska bli otroligt spännande att se om det här går. Och med bara mig i så gör vi strax över 20 knop. Det känns fortfarande som det är otroligt mycket drag i den. Båten lägger sig ner direkt upp i plan när jag drar på. Vi har en bit kvar innan vi är där och ska hämta dem. Jag hoppas jag har tillräckligt med bränsle så jag fyller på det. Den här motorn drar ju ungefär 5 liter i timman vid fullgas. Så då skulle jag kunna köra i 3 timmar på 15 liter i fullgas. Och så länge tror jag inte kommer köra fullgas. Så att det borde gå bra. Man vill helst inte ro hem. Jag har inte ens packat upp årorna idag. Vad händer här då? Är det... Och titta! En fågel som har dött. Stackars den. Det var säkert ens kompis. På de här ribbåtarna vi har så finns det ju modeller med den här plana durken. Och med sitt och förvaring här fram. Så här kan man ju lägga bränsletankar om man vill. Dra slangen ner igenom här. Så den går igenom skrovet. Och kommer upp här bak istället. Men om man vill köra så fort som möjligt. Man vill gärna ha tyngd bak på ribbåtar. Så man liksom får upp fören. Nackdelen med de här mindre motorerna är att de kan man inte trimma elektroniskt. Så när man drar på fullgas, då trycker ju motorn ner fören fram. Och då kör man på för mycket av skrovet. Skvättet från tuberna kommer för långt fram. Så därför har jag lagt bak tanken. Den ligger längst bak här. Så att jag har mer vikt bak så jag kan lyfta upp fören. Eller lyfta upp aktern ordentligt. Och få upp fören så mycket som möjligt ur vattnet. Ska man säga då att man kan ju trimma dem här. Ställa in dem så att riggen är lite längre ut från skrovet. Men det måste man göra innan man åker iväg. Det är svårt att göra det nu när man kör. Och eftersom vi ska köra så många idag. Så vill jag ha riggen så nära akterspegeln som möjligt. Så att den verkligen trycker ner. Och lyfter upp båten ur vattnet. Lite sen. Det är längre än man tror hur man grejar. Så de är lite sura eller om de är okej. Hallå eller? Ja. Har du väntat länge? Ja. Jag har startat sen lunch va? Sen lunch. Ja, ledsen lite sen. Men ni ser redo ut i alla fall. Ska vi prova åka två personer, tre personer och sen fyra personer? Ja. Jag är helt säker på att den här
plana med oss fyra i. Jag är till och med villig att sätta en pizza på det. Eller så sätter du emot. Ja, jag sätter inte emot. Ja, men... Ja, jag är skeptisk. Ja, jag är pizza på det då. Får vi se vem som har rätt? Alla ni som tittar håller ju på mig förstås. Men jag har ofta fel. Ja, välkommen ombord då. Den här båten, 360-ribben, är ju gjord för faktiskt upp till 6 personer. Tänker du inte ens prata med oss då? Är du redo, Rickard? Nu kör vi. Då då, vi gör 17,5 jobb. 17,5 jobb. Det gick snabbt i vattnet. Ja, det gjorde han. Ska vi dra upp den en gång till i vattnet? Ja. Kolla, ska vi få se nu när vi gasar upp den. Är du med, mannen? Ja. Han är brålstark, den jävla motorn. Ja. Inga skuggor. Inga problem. Kommer lite vågor med. De väcktes inte. 18,18 tog jag hade så max. Nu är ni på 17. Nu saktar jag med. Jösses! 18 knop! Tre gubbar nu då. Tror du ska sitta här bak först eller? En. Ja, men Leia ska ju sitta där då. Ja. Ja, så blir det lite jämnare. Jag tror det. Kanske att det kan vara bättre bak här. Nu är du nervöst. Ja. Tre. När klarar du det här, vet du, då är den magiskt bra. Kom igen nu, Mörkery. Alla är med. Håll i då. Den kommer över, den kommer över. Jag lovar dig. Jajamän. Woho! Gå lite på snedden nu. Men kolla här, så ja. Kolla här, vet du. Vi är för fan 17 knop. Det gjorde ingen skillnad. Nej, det gjorde ingen skillnad. Och motvind, ja. 17,4 nu. 17,5. Det är rätt imponerande. Ja, det är det. Eller? 15 hästar var det. Det går riktigt fint. Och jag menar, vi är ju inte de lättaste gubbarna, eller? Nej, nej. Du vet inte mycket havregrynsgröt. Och mycket pizza med. 18. Herre jösses. Knop. Då är det alltså test nu med fyra stora fullvuxna karar. Vi gjorde alltså 18 knop, sa vi, va? Med både 2 och 3 stycken i. Kommer bara upp i plan så kommer vi nog göra en 16 i alla fall. Spänningen är olidlig. Det är ju det om vi kan fördela vikten ordentligt nu. Ja, det är det. Det tror jag är liksom stora frågan. Men jag tror att jag har vunnit en pizza. Faktiskt. Risk är... Fan, nervös jag är nu. Kom igen nu, Mercury. Kom igen nu. 3, 2, 1. Då drar vi. Let's go. Kom igen nu, Mercury. Kom igen. Kom igen, kom igen. Ajamän, ajamän. Aj, jag är så fruktansvärt imponerad. Vi gör 15,5 knop nu. 15,6. 15,7. 15,8. 15,9. 16. 16,1. Jösses. Du har 17,5 tillbaka då. Ja, säkert. Det är otroligt. Ja, men visst är det. Tänk att man kan få så här mycket båt för så lite pengar. Åka runt här fyra gubbar och göra 16 knop. Oj, oj, oj. Ja, men vem trodde det innan? Herregud, pojkar. Jag hoppades att jag skulle klara. För jag tänkte då vinner jag en pizza. Men jag trodde inte på riktigt att det faktiskt skulle gå.
Men det gjorde det. A few moments later. Han ska få den billigaste pizzan jag kan hitta. Han sa ju aldrig vad han skulle ha för typ av pizza. Haha, en billis. Det var billigt. Vi säger här nu att det har varit kul att testa med en femte gubbe. Vi tror att det kanske hade gått. Det känns så. En lite mindre gubbe fram i föran. Vi är väl ganska imponerande, va? Ja, väldigt. Ja, väldigt imponerande. Riktigt bra. Var mer än vad jag hade räknat med. Ja, väldigt stabil. Det var väl ingen mer än Elias som egentligen trodde att den faktiskt skulle plana med 4i. Jag var säker på att den skulle plana över. William och jag och Elias har kört med 15 hästen innan. Så vi hade ju lite känsla för hur den skulle kunna gå. Men Rickard, du har ju inte kört innan med den här. Nej, jag har ju inte gjort det. Men jag var faktiskt lite överraskad och trodde inte att det skulle gå över 15 knop med oss 4. Vad hade vi nu igen? 16 med 4. 16-9 eller? Ja, 16-9 med oss 4. Ja, och sen med 3 hade vi 18. Man kan ha mycket stora äventyr med sån här båt. Helt klart. Ja, absolut. Ja, nej, men nu ska jag släppa er igen för jag ska åka tillbaka hela vägen. Men jag tackar för att ni kom och väntade så tålmodigt för att jag var försenad. Tack för åkturen. Ja, tack för åkturen. Varsågoda för ballasten. Eller tack för ballasten menar jag. Ja, vi ses på jobbet sen då. Ha det så länge. Hej då. Det känns fantastiskt bra att en så pass här liten motor som 15 hästar kommer upp i planing med 4 stycken vuxna karar i en båt som är 3,60 lång. Och vi gör 16,9 knop. Det får mig att tänka på att vilka äventyr man kan göra med en sån här båt. Och hur mycket kul man kan ha. Om ni ser här så, när jag drar på fullt, så trycks ju föra ner ganska mycket. Så skvätten kommer ju ganska långt fram. Ska testa fullgas en gång till. Och ska vara lite längre bak. Sen lyfter sig ytterligare lite mer nu. Och ska se om vi kan få upp den i över en bit över 20 knop här. Det känns som det går mycket lättare nu. 26 nu. 27. Hör att motorn varvar över lite grann. Nu är 21 knop. Jo, jag sa att när jag flyttade mig bak så fick jag upp fören mer när jag körde fort. Båten släppte bättre ur vattnet. Så då fick jag faktiskt upp den i 21 knop. Sen varvade motorn över. Det var intressant för när jag flyttade mig, jag backade bak lite grann på varvet. Och då hade jag 20,5 knop. Sen flyttade jag mig fram, hit fram, över toppen. Och då tappade jag nästan en knop. Hur som helst, jag tror att den här videon är på väg mot sitt slut. Ni har fått sett det som vi kom ut för att testa. Och resultatet blev ju det som vi hoppades på. Man får bara komma ihåg, precis som jag sa i en annan video, att det med toppfart, det beror på strömmar i vattnet, motvind, hur man fördelar vikt och så vidare. Så att det här är ingen exakt toppfart, utan det är en referens till hur fort och bra den kan gå. Och det gäller inte alltid i alla lägen. Vi hoppas att vi har haft nöje av den här videon och fått en bra insikt i vad och hur mycket motor man behöver för att kunna åka 4 stycken och plana. Vi tackar så hemskt mycket för oss. Ni vet att vi finns på internet, greatwhite.se. Ni kan ringa oss på 010-33-33393 och ni kan komma och besöka oss i våra utställningar i Uddevalla och i Gränna. Tackar så hemskt mycket för att ni har kollat på vår video. Vi hoppas ni kollar på nästa video också som kommer snart. Ha det så länge. Vi ses i nästa video.